Nu ska vi göra simtestet. Det måste du göra innan prövningen. Du ska kunna simma 150 meter bröstsim, 25 meter ryggsim. Du ska också hämta en docka och boxera i 10 meter. Och allt det här behöver du klara inom 10 minuter. Du kan göra simtestet på vilket badhus som helst. Men tänk på att någon måste intyga att du blivit godkänd. Till exempel en simlärare eller en badvakt. Ja, du behöver med dig ett påskrivet simintyg till prövningen. Annars blir det ingen prövning. Nu är simtestet klart, men hur förbereder du dig? Det ser bra ut. Snyggt! Inför simtestet är det viktigt att du tränar upp din simförmåga. Öva på bröstsim och se till att du gör simtaget rätt med både ben och armar. Det är också bra att öva på ryggsim, men utan att använda armarna. Ser bra ut! Snyggt! Allt är jobbigare att göra i vatten, så tänk på att träna upp din kondition så du orkar simma så fort som möjligt. Du måste ju klara testet inom 10 minuter. När simintyget är påskrivet så tar du med dig det till prövningen. Kör hårt och lycka till!